Ja, vi är jättetaggade på Nordsjälland-matchen. Vi känner att det här är ju på något sätt playoff till Euroleague. Förra året så spelade vi Euroleague-kval 6 matcher och det var liksom en jättestor grej att försöka gå till Euroleague och vi föll i sista matchen där. I år så har det varit väldigt mycket fokus på Champions League och tyvärr som alla vet då att vi inte lyckas slå ut Celtic så blev det ju naturligt att vi då hamnar i Euroleague playoff. Och det är ju någonting som är otroligt viktigt och stort för oss att kunna gå till ett gruppspel i Euroleague. Och det för vår del så vet vi vad det innebär. Sportsligt så innebär det 6 fantastiskt tuffa, utvecklande, lärorika matcher på det internationella planet. Ni vet ju själva vilka lag som vi kan få spela mot om vi går vidare till ett gruppspel. Och den typen av matcher jag vet. Både AIK och Helsingborg som har varit i Euroleague förra året. Vilken sportslig utveckling som de kände att det gav deras spelare. Att vara där och spela de 6 matcherna. Vi förlänger säsongen och vi får en puls runt vårt lag och vår stad och våra spelare ända till den 12 december som känns otroligt attraktivt. Så att vi är väldigt, väldigt, väldigt motiverade för Euroleague playoffet här. Att det blev Nordsjälland är ju lite speciellt då just med tanke på Kevin och Bäckmans bakgrund där. Inte bara det, det är ett lag som vi haft utbyte med vad det gäller träningsmatcher också. Både i år och förra året spelade vi mot dem. Kasper Hjulman, deras tränare, en tränarvän som jag känner hyfsat väl som är också en väldigt trevlig. Trevlig fyr, vad heter det på danska? Fyr. Trevlig fyr, det var rätt då. Trevlig fyr. Positiv förening rent allmänt Nordsjälland med en väldigt tydlig och passningsorienterad spelidé. Kanske det mest passningsorienterade laget i Skandinavien. Ett av dem i alla fall. Mest passningsskickligt. Har konstgräs på sin hemmaplan. Också satsar hårt på talangutveckling precis som oss. Så att det finns ganska många gemensamma nämnare mellan Elfsborg och Nordsjälland. Också satsa på att ha ett bra passningsspel och satsa på internationella på den internationella scenen också. Jag vet ju om att de var i Champions League här under hösten och gjorde en poäng mot Jove hemma. Frisparksskytt i krysset. Han spelar hos oss nu. Så att vi ser fram emot det. Det ska bli jättekul. Och 2 tuffa matcher. Känns som helt jämnt. Det är väldigt kul imorgon. Hoppas att publiken ställer upp också och verkligen hjälper till. Det känns som en viktig del. Vi hade en otroligt bra stöd här mot Celtic och nästan fullsatt och ett otroligt tryck på läktarna. Jag hoppas att publiken känner digniteten på matchen. Och inte bara titta på klubbmärket på motståndare utan man känner digniteten på matchen också. Att det är ett Europa, playoff till Europa som betyder väldigt mycket. Så jag hoppas på att det kan bli något 8-9 000 i alla fall och att vi får ett bra tryck här på arenan imorgon. Ja, Kevin. 89 000 eller? 8-9. 8-9. Ja, Kevin, vad tänker du inför den här matchen? Det ska bli kul att spela mot ens gamla klubb. Vi har sett fram emot den länge nu och det känns som om att det är dags att komma igång och få spela matcherna. Så glädjer mig väldigt mycket. Hur mycket har du spelat mot Nordsjälland? 2 gånger för. Sista år och så för vi började säsongen också. Och det har varit väldigt jämnt båda matcher. Så ja, det kommer det till att bli igen. Har du gjort mål på det? Inte vad jag kommer ihåg. Den här typen av match blir ju annorlunda än allsens fotbollsmatch. En allsens fotbollsmatch den ingår i en serie av 30. Där alla poängen som du tar på de här 30 gånger sätts ihop i en serietabell. Vilket innebär att det blir en viss form av ingång till en allsens fotbollsmatch där
Du ska försöka vinna och ta 3 poäng. Det är ditt stora mål. Du kan i vissa matcher känna att det kan vara att som matchbilden utvecklas så här, kan vara 1 poäng i någon match här eller där var okej. Här vet du att varje mål är extremt betydelsefullt. Inte minst här på hemmaplan då, så är det ju väldigt, väldigt viktigt till exempel med att hålla nollan. Man vill inte gärna släppa in ett mål på hemmaplan och vet vad det betyder på bortaplan då, eftersom det, reglerna är på det sättet. Så varje mål har en enorm stor betydelse. Och det gör att ingången till en match rent så att säga, taktiskt blir kanske på lite annorlunda plan. Eftersom det är hemma-bortamöte och sen det bästa går vidare. Och i grunden mer defensivt också? Nej, det behöver det inte innebära. Men balansen blir väldigt, väldigt viktig. I en assåsmatch så kan man säga att nu kör vi full gas framåt här. Okej, släpper vi in ett mål så får vi göra 2. Och så gör vi 2 så är det klart. 2-1 här är ett okej resultat, men 1-0 är mycket bättre. Till exempel då. Så att det är just den balansen mellan offensiven och defensiven som blir annorlunda i en sån här match då, i Europa. Och därför så blev det lite annorlunda perspektiv på den här typen av matcher än vad det blir på en allsvensk match. Det kan också vara hur det står i matchen då. Är det 1-0 till exempel och en halvtimme kvar så är det ett bra resultat som vi kan ta med oss hem. Det är inte säkert. I en allsvensk match så vill man kanske göra 2-0 också. Har ni någon bild av hur Nordsjälland spelar hemma respektive borta? Är det olika spelsätt? Inte så jättestor skillnad. De har ju spelat det här passningsorienterade spelet ganska likvärdigt, både hemma och borta. Det de har mixtrat med under vårsäsongen, eller under deras, deras första delen av deras säsong. Vår kan man inte kalla det i Danmark, men i inledningen så har de mixtrat lite grann med en treback snedsträck fembackslinje här, bland annat spelar om det mot Zenit Sankt Petersburg i deras Champions League-kval. Men de sista 2 matcherna har de spelat ett mer tydligt 4-2-3-1, men där de droppar med sin kapten nummer 7 Nikolaj Stockholm som en så att säga, som en tredje mittback och kör upp sina ytterbackar och rullar runt på 3 då. Och det är väl så vi tror att de kommer spela även i denna match. Vi har bra koll på dem, men vi tror att de har ju säkert också ganska bra koll på oss. Sen har vi givetvis Bäckman och Kevin bra koll på deras både spel och spelare också. Då har vi givetvis också använt oss av den kompetensen som finns ibland spelarna och motståndarna. Det vore ju känsligt för om vi inte skulle göra det, så då har vi givetvis haft lite samtal med dem också. Vad de tror. En person som ändrar din ton. Jag vill säga att det är snabba och precis.